Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Vi ska titta på vivet procenttalet. Alltså vivet hela, alltså 100%, och vivet procenttalet. Den vi letar efter är delen. Okay? Vi har bara tre stycken som ni ska tänka. Delen är antingen mindre än 100% eller större än 100%. Hela är hela tiden 100%. Och andelen är ju, om du ser redan i procent, i bråk och i decimal, det är redan säkert att det är som är andelen. Okay? Så det är jätteviktigt att du kan särskilja alla dessa tre. Så till exempel nu då, till exempel vad är 25% av 300 till exempel. Så 25% av 300 kronor till exempel. Det är vårt exempel. Om du ser, om du kommer ihåg min triangel, här har jag ritat igen. Du kan även använda, jag glömde att säga, du kan även använda bråktal där också. Det är ingen fara. Om du tittar på den, så för att räkna delen, vi ska multiplicera andelen, alltså procenten, som vi har gjort till decimal eller till bråk. Multiplicerar med det hela. Det är den som vi ska göra här. Det är inte så svårt. Så vi har andelen som är 25. Antingen du ska multiplicera 0,25. Multiplicera med 300. Det kanske är lite kämpigt att göra det. Kanske det är bättre att du har. Oh, det går bra också. 25 gånger 3 är ju 75. Sen du har två nollor. Sen du har två decimaler. Så det är 75 kronor är det. Men du kan göra så här också. Du kan också dividera den. Du vet att 25 är ju en fjärdedel. Så du kan göra en fjärdedel. Multiplicera med 300. Då är det 75 också kronor. Men om du tycker att det är kämpigt med 25, till exempel jag har 35, så det är lite konstigt, lite svårt att gå till en till förminska. Du behöver inte förenkla. Du kan göra så här 25 hundradelar, det är ju 25%. Multiplicera med 300. Då ser jag att jag har 2 nollor där, jag har 2 nollor där. Så jag har 25 gånger 3 är ju 75 kronor. Så det är ingen fara med den att göra på det sättet. Så till exempel vi har 8% av, hur mycket är 8% av 500 kronor till exempel. Så har vi 8 av 100 multiplicerar med 500. Så vi har två nollor där. Så har vi 40 kronor. Eller om du vill göra det, 0,08 multiplicerar med 500. Så har du 8 gånger 5 är ju 40. Och sen vi har två nollor, men du har två decimaler. Så det är 40 också. Det är ingen fara. Du kan göra hur mycket du vill. Så vi har 42% multiplicerar med 300. Om vi har 40% av 500 ser vi. 500 gram till exempel. Hur många gram är det? Där. Så har vi 42 av 100 multiplicerat med 500. Så har vi nollor där, nollor där. Så 42 multiplicerat med 5, 0, 20, 210 gram. Okej? Så är det bara. Du ska göra. Du multiplicerar andelen, antingen du gör det med decimaler eller bråk som jag har gjort här. Multiplicerar med det hela, alltså hela är det 100%. Och om du känner dig redo, alltså då, det finns några exempel i boken som jag har inte gått igenom, eller nästan alla har jag inte gått igenom. Jag har haft egna exempel här. Du får titta på dem, studera dem och när du är klart så tittar du på
går till sidan, vad blir det? 110 och uppgifterna 50, 29 till 50, 36. De som du ska göra. Och sen vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då!